Nu ska jag och Bellis åka till Square Grouper och frossa i lite ostron och grejer. Imorgon flyttar Bella in till U Miami. Och idag har hon klarat matteprovet som man måste göra innan man får börja. Och det gick ju lysande, och då tänker vi att vi åker och firar med lite ostron och en liten bye bye middag för nu. Let's go! Nej, det är fucking stängt. Nej! Men finns det en råbar även på Closed Monday and Tuesday? Så det blir ingen frossa i ostron där. Men vi ska se om vi kan åka till Postcard Inn. Ska ha råbar också. Ska se, jag tror vi hittar en annan råbar här som ligger vid Postcard Inn. Det går väl att testa, eller? Jag är jävligt sugen på ostron här med. Ja. Oyster Rockefeller åt vi igår. Vi blev nedslängda ifrån baren, för han måste vara 21 för att sitta där. Jag sa i och för sig att Bella sa att hon var 21. Och jag sa också att hon är 21. Och då sa han don't lie to me, så sa okej, då hon är bara 20. Så vi fick gå ner. Men jättemysigt ställe. Jag har beställt ostron och någon steak av något slag. Och imorgon ska vi dra tidigt upp till skolan. Jag tror att de öppnade vid 8:30 var det, va? Mm. Så ska vi få hennes sånt studentkort. Och ska vi åka. Tyvärr var ju housing full, överbokad, så Bella ska få bo på Marriott Hotel i många veckor var det? 2-4. Så vi ska dit, och sen ska vi åka och fixa ett bankkonto och ett bankkort. Och så ska vi åka och fixa ett amerikanskt telefonnummer och hitta någon bra sån plan för det. Det är ganska dyrt bara, tycker jag. $60 i månaden ska de ha för ett telefonabonnemang med lite surf och grejer på. Men vi får åka till AT&T och T-Mobile och kolla vad de har. Nu ska vi njuta lite av maten. Ska du ta första? Jag provar en sån här först. Vad var det nu? Jukka fries? Mm. Är från Palm, tror du? Jukka. Nej, jukka är en rot. En jukka. Jaha, rot. Ja, du jukka har rot. Säkert sett den, men ja. Lite sötare än vanlig potatis. Ja. Men goda. Klockan är runt 7 på morgonen och vi ska packa ihop oss nu och köra upp till The U. Och checka in Bella där. Så håll på att stänga resväskorna och gör oss färdiga för avfärd. Då sticker vi mot The U nu då. Äntligen. Äntligen kom dagen. Då var vi framme vid Botsco Center och ska hämta upp ditt studentkort. Får vi se, jag hoppas att det är här. Så fram med maskerna och så drar vi iväg. Vi är inne på check-in här nu i University of Miami, och Bella har varit och tagit kort över där. Det är tydligen 4 olika stationer. Har tagit kort över där och fått kortet, och nu är hon framme här och ska gå igenom alla de här stationerna. Så det är spännande. Jag står här som ett fån. Det är några fler föräldrar som står här, så att det känns okej. Okay. Nu är allt klart. Är du färdig? Vad ska du göra nu då?
Nu stod det för de här instruktionerna till hotellet. Okej. Okay. Nu har du fått ett kort. Ja. Och massa information. Det gick ju väldigt smidigt. Ja. Väldigt välordnat och inte så mycket folk. Nej. Man har ju fått så här goodiebag också med lite goda grejer i. En small shirt. Kane's kickoff 2022. Men den ser stor ut. Ja. Vad är det för någonting nu? En fläkt. Ja, en liten fläkt. Som man sätter i mobilen. Jaha, en mobilfläkt. Är det här sugrör? Nej. Bestick? Det var bestick. Men det där är ett sugrör också. Ja. Ja, där då så kan man göra rent av. Ja, hur öppnar man så? En kikare. Nej, ett sugrör. En penna. En penna. Och emergency management. Har du lite att läsa ikväll? Ja. Och pappa har fått ett kort med. Ja. Kolla här. You, Miami, Johan. Ja. Och det var ännu mer grejer. Herregjösses. Hand sanitizer spray. Ja. En handskar, mask. En mask. Ja, en Juma Jämmi mask. Och sådana här. Wipes, wet wipes. Ja, perfekt. Nu glömde jag covid-testet. Ska man lämna det där? Nej, det har jag har ju redan skickat in där, men man skulle göra till. Men det sa de aldrig. Nej, men det kanske är sen på termometer. Ja, det kanske man gör sen på hotellet. Ja, annars har de ju sagt det. Ja. Jösses vad fattar. Ska vi åka till banken eller ska vi åka till... Känns ska ta banken först. Ja. Nu har vi checkat in här på Bank of America och det har gått smidigt än så länge. Så vi ska vänta här nu i, tror vi har tid om 30 minuter ungefär, sitta och vänta lite. Nu har vi öppnat ett bankkonto. Tjoho! Någon som har slängt cigarett säkert. Oj, oj, oj! Han var väldigt, väldigt, väldigt hjälpsam. Och väldigt trevlig. Carlos. Thank you, Carlos. For your time and your help. Appreciate it. Nu drar vi vidare och så är vi tillbaka här vid Kortlecentret och kolla in AT&T som har öppnat nu. Ja, vi har varit inne på AT&T här nu och det är ju komplicerat med de här plans. De har en student discount men ändå så kostar abonnemanget $75 i månaden. Men vi ska åka till T-Mobile och se vad de har också. Annars så kommer vi tillbaka hit. Då är vi som sagt på väg till T-Mobile här och kolla in vad de har för erbjudanden. Om det är bättre eller sämre än AT&T. Bella lyssnar samtidigt på en genomgång här. Hörs hon inte av wifi? Jag kan inte svara. Säkert inte. Det enda sättet jag kan prova på sen det är att ringa till USA-mobilen. Mm. Konstigt att svara. De ser ju inte nu. Nej, precis. Vet ni vem det här är? Det var vanligt för dig, tänkte jag. Tja. Tjena kompis! För att vi, är mamma där? Nej, det var jag som hände. Jaha, nej vi försökte ringa dig och mamma på FaceTime. Får se om det här mobilnumret funkar. Vi tänker inte på att ni inte kommer känna igen numret. Ja. Men det här är mitt nummer nu. Men jag tror inte man kan... Kan du prova smsa detta numret? Nu har vi fixat både bankkonto och telefonnummer.
Det blev T-Mobile. Ja. Sparar $25 i månaden på det. Med unlimited data, text och phone calls. Ska vi gå och käka lunch? Och satt oss ska få lite lunch här. Det är riktigt, riktigt hungrig. Så vi har inte käkat någon frukost heller idag. Så vi hittade ett jättemysigt ställe som heter Root and Bone. Och har väldigt trevlig lunch, ser ut som. Jag skulle vilja prova sådana här deviled eggs. Att prova det. Jag har beställt så jäkla god mat här. Med bacon board, deviled eggs och root and pear. Pear? Pear? Roast. Root. Nej, beetroot. Beetroot. Salad. Salad. De här rackarna är så fruktansvärt goda. Så det är helt sjukt. Mm. Då har vi gjort checkat in på skolan. Fixat bankkonto och kort. Fixat nytt mobilnummer till Bellis. Allt fungerar. Och nu ska vi åka och checka in på hotellet då. Vi är på hotellet på Marriott. Ska vi se om Bellis kan. Hi. Hi, how are you? Welcome. Yes. So you're going to check into the hotel here and they'll give you your room key and then I have some laundry stuff. That's a lot, isn't it? Oh yeah. Minimum for one group, it's a lot. Yeah. I believe we have 276 rooms. In the hotel? Where would you like the bags? I think on this side because I think someone else is coming as well. No problem. Bella incheckad på Marriott, 21:a våningen. Och här ska hon bo i mellan 2-4 veckor nu då. Och det kommer nog en roommate va? Ni har varsin queen size bed. Jag fick ett par Kane's shades. Får nästan se hur de ser ut på mig. Jag tror jag byter mina coaster mot de här snygga Kane's. I orange härlig färg. Eller ska jag ha mina coaster? Jag vet inte fan, det är osäkert. Men just nu sitter det plastgrejer över så du kanske inte ser något. Jaha, därför så suddigt. Ah, okay. Då har vi gjort allt vi skulle göra. Bella incheckad. Hotellet. Och kolla nu så allt är med. Min laddare. Just det. Dags att säga hej då för ett tag då. Så ses vi i april. Jag kan komma imorgon eller på fredag om du behöver. Okej? Okay? Så har jag lämnat av Bella. Allt har gått väldigt bra och smidigt. Har du gjort? Men det är klart att det känns ovant och det är ju, tycker jag, alltid jobbigt med farväl. Du kommer inte se henne förrän i april igen. Om det inte är så att Katja åker ner tidigare för hennes spring break här i mars. Vi får se. Men nu är det som sagt på väg hemåt mot The Keys. Och så får vi ta nya tag igen.